du törs lägga in till skänken. Så. Och det du ska känna dig som, det är en spaghetti. Rida lätt så nära sadeln så det knappt syns. Och så fram i magen. Perfekt. Bra. Och så tänker du trav och trycker mjukt med benen utan att luta dig framåt. Ända tills du kommer i trav. Benen så att du inte lutar dig fram. Utan du trycker mjukt med vaderna. De kommer in till häften. Trava. Trava. Bra. Nära, nära, nära. Om du behöver ta i handtaget så gör du det. Och så känner du att du får jättelånga ben så att du nästan når ner i marken. Yeah. Och så lutar du dig mot svansen. Så ja. Och den där hakan vill att det är lite mer luft emellan. Och känna att så rätt, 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 rätt. Bra Ida. När du känner att han börjar trava lite för sakta som nu. Då kan du bara trycka lite med benen. Där har du jättebra tack. Vill jag se lite mera mage och bröstkorg och hakan i vädret. Så där som när man är riktigt droppig, du vet. Bra! Perfekt! Då försöker du rida ut på lite större våld. Och ännu lite större våld. Bra! Så att du i varje steg där försöker rida lite större. Bra det! Var väl ingen konst det här? Jättesnyggt Ida. Fram i magen och bröstkorgen. Och så känner du att du försöker vara väldigt mjuk i allt det här. Som en spaghetti. Och så luft kring hakan där. Så ja. Näsan i vädret kan man säga. Perfekt. Och så känner du att du är mjuk i axlarna. Rätt. Så. Bra. Rätt. Rätt. Det här är det snyggaste du har ridit någonsin, tror jag. Känner du det själv? Ja, helt öppen. Lite mjukare i axlarna bara. Känn att de är som filé. Känn att du liksom kan röra dem lite bakåt. Så ja. Dig bakåt. Lite luft i hakan där. Så ja, rätt. Luft i det. Det är strålande. Jättebra tack och ryck. Ja. Och så styr du ut honom lite. Rätt. Och nu ska vi snart sakta av. Och då sätter du dig bara ner. Säger prov. Fram med magen. Ja. Voila. Ingen konst. Ta åt andra hållet. Samma vis. Jättebra.